Mycket välkomna till Veckomagasinet som den här gången kan presentera en av Sveriges mest färgstarka entreprenörer, en man som har varit rubrikernas man får man väl säga i 40 år. På 70-talet så var han premieobligationskung, på 80-talet så var han skatteguru. Sen blev han fastighetsmiljardär och idag, Roger Akelius, är du utbildningsfreak skulle man kunna säga, eller? Ja, ungefär så. Ja. Det är ju väldigt tacksamt att presentera en kille som du med den här banan. Du var hemma nyligen i Alingsåstrakten, Sollebrunn, och ja, på en liten nostalgitripp. Ja. Vilken bild vill du nu helst ge av dig själv? Den som jag gav, tror jag, i Sollebrunn när jag var hemma där. Jag är en helt vanlig människa. Och när jag träffar de här mina gamla kamrater, det kom 15 personer från min gamla klass i första och andra klass. Jag bara njöt, alltså, för att de känner mig som jag är. Många andra puttar upp mig på en pedestal ungefär. Mm. Och när man känner dig som du är, hur är du då? Som du? Nämligen? Lugn och fin och sansad. Man tackar för komplimangen. Ja. Men du, hade du något budskap? Det här var ju 400-450 pers som ändå kom och lyssnade. Ja, det är huvudbudskapet. Det var den nya typen av utbildning. Mm. De har många flyktinganläggningar i närheten borta och de ska ha material och kurser för att hjälpa flyktingarna att komma igång med svenskan. Ja, du har ju varit på det mesta. Du är ju egentligen den typiska entreprenören. Ja. Otålig, vill vidare till någonting annat hela tiden. Det är ju lätt att se vad som kan förbättras. Mm. Och det ser en grej, här kan vi göra något som är något bättre. Mm. Och då gör man det. Om vi börjar då där du är nu, Roger, nämligen, ja, digital utbildning är din nya grej. Ja. Berätta hur du resonerar och vad du vill åstadkomma. Jag ser ju, alla känner till behovet i Sverige att snabbt utbilda våra flyktingar, att få ut dem i arbete. Mm. Det är, vi sparar miljarder i Sverige om vi kan göra detta. Och jag har ju en verksamhet till filantropisk bredvid. Mm. Och då tänkte jag, hur kan jag hjälpa Sverige på snabba sätt och även Tyskland och andra länder att få igång flyktingar på språk? Och jag har själv lärt mig och glömt 10 språk. Och jag vet alla tabbar man kan göra. Du har kunnat 10 språk? Ja. Det är ju inte så illa. Nej, men det är man som första 2-3, sen kan man principen sen när man lär sig. Sen, mm. Kan du lära ut den möjligen? Det kan jag. Och det var jag gör i den nya kursen sen, för att jag tittade vad som fanns då runt om i världen. Och där ligger USA och England ligger 3 år före Sverige när det gäller att använda digital utbildning. Mm. Vi ligger hopplöst efter i Sverige. Så jag bara tog fram det som är det modernaste i världen runt om nu, ett antal 50-tal olika metoder som man använder. Mm. Och det som är grejen ungefär, det är att om du ser på våra ungdomar, de kan se på dig på tv, de kan chatta med någon annan, de kan äta samtidigt. Det klarar inte du. Men å andra sidan kan du vara koncentrerad längre tid. Mm. Ungdomarna är uppmätta att klara att fokusera i 8 sekunder. En guldfisk klarar 9 sekunder. Så man får ha nya metoder som anpassar till... Men hur har du tillägnat dig, så att säga, pedagogiska kunskaper? Du har gjort research förmodligen, jag har lyssnat på forskare. Ja. Vi har ju haft ett jätteproblem i Sverige med utbildningen, ja, nu under 10-20 år som, ja, du naturligtvis, ja, har läst. Ja. Det är ju rätt sorgligt får man säga. Det är sorgligt. Skulle de här metoderna som du rekommenderar råda bot även på det? Allt. Utbildningskrisen? Absolut, utan tvekan. Och den finns, det är inte mina nya idéer. Det finns redan genomfört i USA på massor av företag och universitet. Mm. Det viktiga är att man lär en person en viss kunskap. Ska man ha en andra gradsekvation och kunna den, då spelar det ingen roll om läraren har en sjal på sig, brun eller svart eller vit. Mm. Han ska läsa andra gradsekvationen. Och hur är man den snabbast? Jo, man läser den med korta interaktioner hela tiden. Man ska inte fundera en kvart. Man ska inte ha disciplin i skolan. Man ska lägga upp fötterna på bordet. Sitta bakåtlutad som ungdomarna gör hemma i rastläget. Mm. Och så har man undervisning en till en. Det har man exempelvis via internet. Då. Mm. Det är bara att ha bra kurser på internet. Du nämnde ändå en koppling till filantropin som du ägnar åt. Ja. När dök de tankarna upp på allvar hos dig att fasen, jag måste faktiskt börja dela med mig? Det var nog från mitt barndomshem. Jag minns en gång när jag gav mamma pengar till taxi för att hon hade ont i sitt ben som hon var gammal då. Och då sa hon att hon måste åka taxi till affären. Mm. Jag betalade det där. Efter en vecka kollade jag om hon hade åkt till taxi.
Då sa han, hur ska jag kunna åka taxi när barnen svälter i Afrika? Och du får ju med dig väldigt mycket från barnhemmet och vad man kan göra. Och det är inte bara jag som är filantropisk. Om du tar svenska folket så är väl... Nej, det är det ju inte. Men man kan ju vända på det och säga att det kanske är förvånansvärt få miljardärer som är filantropiska. Eller? Ja, och många miljardärer är ju nog bättre nytta i att driva sina företag vidare än att ge bort pengarna. Man klagar många att de är miljardärer, men man ser inte vilken nytta för de gör. För varje miljard ger 1 000 anställda. Mm. Och att komma till andra länder och få igång produktionen där, det är liksom det bästa de kan göra som filantropi egentligen. Tycker du att män som du har en moralisk förpliktelse att dela med sig? Nej, jag tycker att var och en ska göra fullständigt vad man själv vill, skita fullständigt i vad andra ska göra för någonting. Mm. Det är min grundfilosofi där. Många klagar, du ska göra det, du ska göra detta. Nej, gör någonting själv och var stolt för det du själv gör. Mm. Eller glad. Men du nämnde, det här är värderingar som du fick med dig hemifrån. Ja. Ja. Och de hade du hela resan. Ja. Jag har varit med i många projekt tidigare. Jag har varit inne i flyktingläger i Libanon under kriget där till exempel. Jag har serverat flera hundratusen måltider i Lettland när vi går till från kommunismen där borta och byggt badhus och liknande runt om och kliniker och sånt där. Så att det här är inget nytt jag gör nu. Samtidigt blev du ju känd, Roger, i alla fall under 80-talet för att få folk att betala så lite skatt som möjligt. Nej, inte för det, utan för att utbilda dem i skattetekniken. Ja, men du hade ju kurser på Cypern och så vidare där det ju ändå syftet var att betala inte för mycket skatt. Det är inte särskilt klokt. Inte om du såg på deltagarlistan där, för det var revisorer till 90% som kom dit. Och deras jobb var att göra korrekta deklarationer. Mm. Den stora grejen vi hade där, det var att vi var först i Sverige med deklarationsprogram som nu finns runt hela världen. Mm. Och vi skrev böcker och skatteböcker där. Och självklart undervisade vi då om att det finns en anledning att staten har ränteavdrag. Det är inte man ska gömma, har de ränteavdrag så finns det en anledning till det. Mm. Annars ska de ta bort det. Och så länge det finns ett ränteavdrag så undervisar jag om det. Kan man säga att du utbildade människor att använda sig av skattesystemet på ett optimalt sätt? Kan man formulera på det sättet? Alla ska ha samma rätt till de regler som finns. Men det är ju rätt så självklart. Nej, det är inte. För jag fick väldigt mycket skit för att jag... Bland annat av dig. Mm. Du kallar mig... Vet du vad... ja. Det där har du inte glömt. Det är ändå 40 år sedan. Ja, det har jag gjort. Du får gärna berätta vad du var förbannad på. Nej, du sa att jag var Skatteverkets fiende nummer ett. Vet du vad som var poängen med det? Nej. Vi hade ju en snubbe som hette K.G. Jansson. Kommer du ihåg honom? Som blev utnämnd till Riksbankens fiende nummer ett. Då var det medialt inte så tokigt att få Skatteverkets fiende nummer ett. Medialt var det jättebra. Ja. Det var bara att i praktiken så hade vi väldigt mycket... Och ett korn av sanning, kan du tala med om det? Nej. Nej. Det är inte för att vi var faktiskt de som hade bäst samarbete med Skatteverket på den tiden. Så småningom, ja. Då också, från början. Vi hade väldigt mycket där gemensamt. Jag besökte dem flera gånger och vi påpekade vad det fanns för dumheter i skattesystemet. Mm. Och sen hela den nya deklarationsblanketten och det nya skattesystemet så gör man väldigt delaktig i. Mm. Vad har du för skattefilosofi idag? Hur mycket tycker du att man ska betala? Det årsredovisningen för Akelius där jag är tillhör nog en av de 15 största i Sverige som redovisar mest skatt. Mm. Det kan ju bero på omsättningen, storleken på affärerna. Då blir det ju mycket pengar. Absolut, absolut. Men vi har alltså redovisat en skatt som är mer än alltså 4-5 miljarder i år som är på skattedelen. Men om jag frågar dig, vad tycker du själv? Vad är en bra nivå att betala? Om du fick själv bestämma din skatt, hur mycket skulle du pröjsa in då? Jag skulle säga så här, alltså att de som tjänar upp till 200 000 skulle inte ha någon skatt alls, eller bara 10%. Mm. För att det gäller att få igång flyktingarna, sända ut dem arbete. Företag kan inte betala 400 kronor i timmen för en nyanländ, det går bara inte. Men låt dem själva tjäna lika mycket som en vanlig byggnadssnickare. Var solidarisk med byggnadssnickarna. Låt flyktingarna jobba där, men ge dem betydligt lägre skatt. Mm. Och det viktiga är inte vilken skatt ett land tar in, utan hur de använder pengarna. Ta till exempel Arbetsförmedlingen. Den kostar 80 miljarder per år. Mm. Det är lika mycket som samtliga arbetslösa skulle som kostar om varor får 200 000 skattefritt per år. Det är samma med pengar. Mm. Så det är alltså inte intäkten, utan det är utgifterna, eller balansen däremellan. Mm.
Kan det reta dig när du sitter och iakttar hur politikerna hanterar vissa samhällsfrågor? Alltså, du glider ju mer och mer in i någon sorts samhällsroll. Ja, det gör det. I och med att jag är, ska jag säga, allt jag gör går på företagarentreprenörssidan. Och ser man då till exempel skoldebatten eller man ser massa politiska förslag, jag bara ryser i kroppen när jag ser det. Men kan man applicera fullt ut företags- och entreprenörstänket på politik, på samhällsfrågor? Ja, det kan man göra. Det första man gör när man ser en grej, till exempel skolan, det är att säga, vad är grejen här? Är det att de får feministisk utbildning, att de får ha på sig inte mobilen i hand? Vad är det som är grejen egentligen? Grejen är att lära ut någonting till ungdomarna. Ska du lära dig en annan situation, så lär dig den och strunta i resten. Så att man skulle spara i Sverige åtskilliga miljarder. Mm. Och bara fråga sig, vad är grejen här egentligen? På varje enskild punkt. Mm. Borde du ha blivit politiker? Nej, absolut inte. För att politik är något helt annat än att genomföra. Du säger egentligen att det du förespråkar är högst lämpligt att applicera på politik. Men du skulle aldrig kunna tänka dig själv och jobba med politik. Politik har inte att göra med att genomföra bra saker för ett land. Politik har att göra med att värva röster. Mm. Och du värvar, för att få röster så måste du ha in så mycket skatt sen så att du knäcker ett land. Du har sett många exempel på detta. Du har medlemsländerna, du har Sverige, du har USA runt om. De pengarna räcker inte, då lånar man mer pengar, då får man minimal ränta och knäcker det. För man gör nu att man sänker bara valutan. Mm. För att, så du menar att det politiska spelet förstör egentligen den konstruktiva avsikten med politik? Ja, demokrati låter ju väldigt bra, va? Och det är också det enda vi har. Mm. Men det innebär inte att du ska övertyga den dummaste hälften plus en. Du säger att det där med politik är knappast, men du har ju ändå erbjudit dig själv att bli bostadsminister. Ja, och jag skulle kunna förändra och lösa bostadsproblematiken blixtsnabbt i Sverige. Det var stora ord. Ja, men det är faktiskt så, för att man frågar sig inte, vad är grejen? Man ska bygga hus, men vad pysslar man med på alla liksom byggnadsnämnder runt om? Man har massa detaljregler och man är en tafsabilitet som inte hör denna väl till. Men sen man säger, vi får ingenting förändra, allt ska vara som det är. Och då händer ingenting. Och sen gör man en statistikutredning och säger att det kommer att bli större behov längre fram. Ja, självklart. Mm. Det är inget man behöver utreda. Och sen är alla prognoser felaktiga dessutom, för att man har inte underlag tillräckligt. Det är bara löjligt att de gör. Jag sa, men det är lösbart utan problem. Det var premieobligationer på 70-talet, det var mycket skatter på 80-talet. Och sen blev det då Akelius fastigheter på 90-talet. Och där gick det ju snabbt. Ja. Alltså, om du skulle beskriva den resan kort, jag kan bara nämna. Idag så har ni 2000 hyreshus fastigheter. Ja. Ni har en belåning på 45%. Ja. Och tjänar miljarder. Ja. Hur, berätta om den här resan lite kort. Den första grejen även där är så här att, vad är grejen? Jo, de som hyresgästerna vill bo bra. De vill bo på ett trevligt sätt. En bostad är värdefull för dem. Mm. Då ställer jag frågan då, hur kan vi göra bostaden bättre för dem? Hur kan vi göra lägenheten bättre? Och vår största grej är att vi är faktiskt nu störst i världen på att renovera egna hyresbostäder. Vi köper till exempel in varje år nu här 250 000 kvadratmeter ekparkett och lägger på golven. Därför att folk vill hellre betala en tusenlapp mer i månaden i hyra för att bo betydligt bättre och snygga badrum, klass långt över bostadsrätter. Mm. Men då kommer man in i Sverige och ska tafsa. Nej, vi har hyres föreningen här. De har 750 helsanställda. Vi har 150. Och så får ni inte göra. Och klart, då väljer jag andra länder. Jag väljer Tyskland. Jag har Berlin. Jag har 400 hus. Vi har 400 hus bara i Berlin? Ja, Berlin centrum. Ja. Oj. Och där har vi hela tiden underentreprenörer. Ungefär 700 personer som bara renoverar lägenheter åt Akelius. Så höjer standarden. Och Berlin blomstrar. Mm. Ungefär samma i Toronto. Sen har vi Montreal och New York. Hur expanderar man på det här sättet? Vad är hemligheten? Lär ut. Att göra så bra som möjligt för kunden. Vad är det kunden vill ha egentligen? Och sen gör man det så att kunden trivs där. Och gör man så bra så kunden kan betala högre hyra. Mm. Då är det en fördel. Liksom. Mm. Ja, det förstår jag. Du har ju faktiskt sagt, vilket ju är lite giftigt, att jag föredrar hyresgäster med feta plånböcker.
Exakt. Vem gör inte det som hyresvärd? Ja, exakt. Och då ska vi anpassa dem. Mm. Det är samma som om du säljer bilar. Men det låter också lite rått faktiskt, Roger, eller? Nej, jag tycker inte det. Nu är vi klara i någon slags svensk stil här. Ska jag tillverka bussar eller ska jag tillverka BMW? De som har BMW har fetare plånbokar än bussresenärerna. Mm. Och varför ska alla satsa på just bussar eller minsta tänkbara bil eller mopedbilar? Det finns andra vägar. Låt var en bestämma vad den vill ha och så hjälp den kunden maximalt. Och då kommer vinsterna. Mm. Vi har ju debatt om fria marknadshyror eller inte som är ganska intensiv. Ja. Vad säger du där? I de länder där vi har fria marknadshyror fungerar det perfekt. I Sverige måste man gå en mjukare övergång. Mm. Det finns ju en rädsla att man tränger ut mindre bemedlade hushåll. Nej. Längre och längre ut. Ja, det är... Är det fel det? Alltså blir det inte så? Varför ska man ha de minst bemedlade och sådana som får lägenheter via fackföreningar i centrum? Är det en prioriterad grupp? Nej, det kan ju vara trevligt att ha ett samhälle där inte bara bor jätterikingar på Östermalm, för att ta ett exempel. Vem bor på Östermalm då mest? Det är gamla socialdemokrater som bor där i stor utsträckning. Sen har de sålt sina lägenheter. Det må så vara. Och sålt dem till rikingar som tar över och tjänar rejält med pengar på sig. Men skulle inte segregationen bli större? Det är ju frågan. Med fria marknadshyror? Nej, det gör inte det. Vi har fria marknadshyror på flera platser där vi arbetar. Och det är självklart så att allt kan inte vara i centrum. Den nya metoden man har ute i Europa, det är att man kombinerar boende och kontor och verkstäder. De bygger alltså separat enhet till exempel. Då. Mm. Där man har torget i centrum så har man verkstaden där, bilverkstaden eller något annat, så har man då första våningen pizzerian, restaurang och bar. Sen högre upp har man då boende. Det är alldeles utmärkt. I Sverige totalförbud på sån utveckling. Man får inte ha en bostad nära ett kontor. Man får inte ha kontor nära en bostad. Stopp bara. Tänk, vad är grejen? Hur vill folk bo? Låt dem bo så. Varför ska alla universitet ligga i centrum av storstaden? Bygger campus som många andra har 5 mil från Stockholm. 20 000 elever då. Ja. Hur mycket jobbar du operativt med alla de här fastigheterna? Jag jobbar alltid. Du jobbar alltid? Egentligen, ja. Okay. Jag är alltså sjukligt felkonstruerad. Jag kan inte gå på någon ställe och roa mig. Jag kan inte gå på restaurang och roa mig. Det är bara löjligt. Det låter ju som en defekt, säger jag. Ja, det är en defekt. Det är en defekt. Jag är störd den vägen för att jag ser alltid bara, vad kan man göra bättre här? Hur kan man förändra? Hur kan det... Istället för att bara koppla av och slappa och sånt där. Du är inte intresserad av någon konsumtion heller då, egentligen? Nej, jag är inte det. Jag skulle ha råd att dricka vinflaskor 50 kronor på... Det är en komisk paradox att vara god för tvåsiffrigt miljardtal och sen skita i all konsumtion, kan man ju tycka. Ja, nej. Jag tror det är rätt vanligt, tror jag. För att de som tjänar mycket pengar, de har aldrig hunnit att konsumera. Nej. Se på Kamprad. Han har inte byggt IKEA för att gå på restaurang och leva spela Allan. De som inte tjänar pengar, de går på restaurang och spelar Allan. Mm. Så restaurangbesökare och de som charterar. Och nyrika som beter sig på ett sätt som kan äckla det, har du ju sagt. Ja, det är exakt rätt. Mm. Jag har sett många sånt nere på Cypern. Okej, men du jobbar alltid. Du är inte ett skitroad av krog eller någonting. Alltså, du bor ju på Bahamas numera, sedan 10 år tillbaka. Ja. Du ville ha värme. Ja, på vintern halvåret. Ja. Beskriv din vardag på Bahamas. Av någon underlig anledning vaknar jag klockan 3 varje morgon. Och så svarar jag på alla e-mail då från för det svensk tid klockan 9 på morgonen i Sverige. Sen somnar jag om. Och sen tar jag ett projekt som jag håller på med och jobbar med då. Och sen går dagen och sen går jag ofta längs stranden och har med mig då projekten på stranden i långpromenader eller ute och ror och har med mig projekten där. Jag är en gubbe mest lämpad för långpromenad och en burk ärtor. Ja, det stämmer. Ett citat jag sprang på, som ju är lite kul. Det är faktiskt även sanning i högsta grad. Aha. För att jag är för fet och jag har ju diabetes, så ska man gå ner i vikt. Mm. Och då måste man äta ärtor och morötter. Finns det ingenting annat utanför Akelius affärsverksamheter som ger dig en kick? Jo, flygning.
Okay. Jag hade själv certifikat förr i tiden. Mm. Och sen tog jag några lektioner för ett halvår sedan på sån här business jet. Mm. Så jag kan flyga business jet nu, men jag får inget certifikat för jag är för gammal för det. Men... Vad ska det bli härnäst? Vad är det mer som du har tänkt fixa till innan du lägger av, så att säga? Jag ska jobba rätt mycket med utbildningen nu, för att med att hjälpa till att föra in de nya moderna metoderna med ny pedagogik i Sverige. Och även, vi gör ju samma projekt i Tyskland, och där vi hjälper 1 miljon flyktingar där nere. Så att, det blir ta något år till innan jag får full fart på detta. Okej, Roger. Trevligt att du tittade förbi. Vi ska inte uppehålla dig mer. Du ska få jobba vidare med dina affärer. Roger Akelius, en av Sveriges, mest färgstarka entreprenörer. Tack för att ni var med och tittade och lyssnade.